Hej, jag heter Jonas och jag ska berätta om boken Brinn mig en sol av Kristoffer Karlsson. Kristoffer är även kriminolog förutom författare och han har förekommit en del i media, bland annat i Veckans brott. Brinn mig en sol utspelar sig i den lilla byn Tiarp utanför Halmstad och de centrala händelserna äger rum i mitten av 80-talet fram till början av 90-talet. Det som utlöser alla händelser i boken är ett fruktansvärt våldtäktsmord och där sätts den lokala kända polisen Sven Jörgensson in på fallet. Och Sven blir mer eller mindre besatt av mordet sedan mördaren hör av sig till honom personligen och utlovar fler övergrepp och mord. Och I boken så tas man från en ganska idyllisk tillvaro i en små, liten ort eh, där livet är ganska okomplicerat och flyter på tills att allting slukas upp av ett mystiskt mörker. Och eh, Det är även så att i den större fonden så finns stora händelser som Palmemordet, Åmselemordet och Och Det här bidrar till en allmän undergångsstämning i romanen. Och även huvudpersonen Sven drabbas väldigt mycket av alla de här händelserna. Han går från just den här trygga eh, vad ska man säga, folkhemsmannen som alla litar på och ser upp till, till en ganska trasig eh, besatt spillra som där allt, det enda som spelar någon roll är att lösa mordet. Och, eh, det är även så att boken utspelas parallellt i nutid där Svensson son Vidar och en författare fortsätter att försöka lösa gåtan om mordet. Och, eh, boken är ganska konventionell till det yttre eh, på ett sätt med en eh, desillusionerad polis bland annat. Men den är väldigt säregen egentligen och eh, den visar väldigt mycket på att människor har olika bottnar. Och det är en särskild atmosfär i boken också, där det förekommer varsel. Till exempel omslaget med sädesärlan eh, vittnar om kommande olycka. Och naturen känns beskälad i boken och det är en allmänt paranoid stämning. Eh, och eh, känslan är lite grann som den gamla tv-serien Twin Peaks. Det var en association som, som, som jag gjorde. Och i eh, korta kapitel driver handlingen framåt eh, som snabba hjärtslag.